Najlaa Eltom. I en essä publicerad i Upp mars 2001 med anledning av den sudanesiska poeten Abdul Wahab Latinos död, drunknande i Medelhavet, citerar Najlaa Eltom den amerikanska litteraturkritiken Frederick Jamesons essä Third World Literature in the Era of Multinational Capitalism, i vilken han protesterar mot den eurocentriska kritikens föraktfulla syn på så kallade tredje världens litteratur. Hon håller med honom om att litteraturen i södra jordklotet har andra rötter än den västerländska litteraturen och att författarna där är mer sammanflätade med sina länders öde. Deras individuella befrielse går hand i hand med den politiska befrielsen. Najlaa Eltom är en sudanesisk poet, författare, översättare, akademiker och intellektuell aktivist. Hon är tillika redaktör för den sudanesiska nättidskriften Madamik. Hon är född i Khartoum 1975 och bor i Sverige som dissident sedan några år tillbaka. Hon nämns även som låtskrivare och har varit en betydande röst i diasporan för det sudanesiska upproret som till sist lyckades störta diktatorn Omar al-Bashir och därefter fortsätta kräva rättvisa och ett system som garanterar öppna möjligheter för varje individ att utvecklas. Hon är den visionära rösten. Med sina litterära och intellektuella meriter framstår Najlaa Eltom som en egen feministisk röst i den arabiska, sudanesiska och afrikanska kontexten. Inte bara genom att tala om den kvinnliga röstens betydelse utan även genom sin komplexa poesi som kräver att bli sedd med främst litterära blickar. Najlaa har gett ut 3 diktsamlingar. Den fullkomliga förtviningens doctrine 2015. Evigt brott med örhänge 2019 och den höga fartens melodier 2021. Hennes texter, poesi som essayistik citeras och delas flitigt på nätet. Av titlarna förnimmer man åt vilket håll stilen vrider sig. Utifrån den västerländska klassificeringen av konst och litteratur kan man säga, för att göra det mer begripligt för oss, att de korta dikterna klär sig i en modernistisk dräkt, medan de långa dikterna lutar sig mot den surrealistiska, postmodernistiska stilen. Bilderna, burna av egen kraft, rullar vidare som ett evigt flöde i vackert klassiskt arabiskt språk. Hos den sudanesiska läsaren, när jag hörde mig för om Najlaas diktning, framkallar namnet en respektfull reaktion. Kanske inte bara för det politiska och sociala engagemanget utan även för hennes diktning som behärskar både det högstämda och det folkliga tilltalet som sången förutsätter. Av hennes dikter kan man utläsa en röst som slåss åt olika håll. Dels mot det koloniala arvet, dels mot den manliga makten och dels mot sina egna livsvillkor. Allt detta får en bekväm plats i den korta men betydelsefulla dikten som ni kommer att höra så småningom. Under det koloniala valvet heter den. Med masterexamen i engelsk litteratur från Stockholms universitet och det stora politiska engagemanget bakom sig skriver Najlaa Eltom nu för tiden fram sina dikter. Okej. Här, hur ser man på det? Det politiska här så säger man, politiska ska man inte vara politisk, det ska bli, man ska dölja sitt budskap där någonstans bakom orden. Den politiska poeten och författaren kan hur enkelt som helst halka på egen text och falla isär med sina strofer till pamfletter och slagord. Litteraturen flyr utanför texten. Men så är inte fallet med Najlaa Eltoms diktning.
Hon är inte en sådan som himlar med det politiska och idéburna inslaget i sin dikt. Däremot förblir det poetiska och det allmängiltiga, det primära i budskapet, så som hos många andra moderna afrikanska poeter och författare. Hon är främst en poet. Hon går i den sudanesiska författaren Tayyip Salihs fotspår. Han som är upphovsmannen till klassikern Mausim el-Hijra ila Shamal, utkommen 1969, svensk titel, Utvandringens tid, men mer korrekt, Utvandringens tid norrut. Där finns det någonting som är mycket komplext i just den titeln. Och som hennes masterexamen handlar om. Och som hos honom är saken också en grund hos Najlaa Eltom. Idén upptäcks och fångas genom skildringen av en livserfarenhet. Avslutningsvis citerar jag de sista raderna i Najlaas diktsporträtt som illustration av hennes känsla för skönhet. Och det här handlar om Sverige. En naken galax breder ut sig över ön. Östersjöns botten höjer sig ovanför ytan. Snäckorna slukar morgonstjärnan. Najlaa Eltom. All right. Thank you for coming. Thank you for inviting me, Khulud. I was told that we have time constraints, so I will go directly to my 5-minute speech about Sudan. So before you listen to my poems, I would like to salute the Sudanese people, my people, who have been occupying the streets in Sudan for the past solid 3 years, demonstrating peacefully against a vicious combination of patriarchal systems. In Sudan, protesters are fighting against military dictatorship, supported by neoliberal governments and organizations. They're fighting against paramilitary armies and militias. They're fighting against local colonial elites, international and regional powers grabbing our resources, stability, and future. They fight all these enemies with non-violence resistance with capital R. Resistance with capital R. They march every day and fight with their feet, fists, throats, and blood. I shouldn't be talking about politics today. I should not be talking about politics today. I should talk about poetry. But when children are shot in their beds, people are killed in rural and urban areas, women are raped, and hands are chopped by the illegal made-in-China tear gas canisters. When snipers aim at nurses, local farmers got smashed, you would know that we do not have the silence necessary to talk poetry. It's too loud. It is too loud. It's always loud. Because millions of people are marching, shouting, and bleeding for freedom and liberation in my country. I cannot sit down and write. I cannot do the thing that defines me, that excites me. I am occupied just like the streets of my country. I bleed with every announcement from resistant committees that someone is shot dead in the head, that some surgery is necessary to remove an eye, a leg, a kidney, that some women are raped under the bridge, someone is tortured and forced to give a confession of murder. Some dead bodies are found in the Nile, called silent and dead. This is the silence available for us. We cannot write poetry. We are too busy making poetry, and we literally make poetry outside the consciousness of the world, like a million trees falling in the forest where nobody is around. Does our resistance exist if it is not perceived
by the Eurocentric consciousness. Do we, the people of Sudan, the protesters, the raped, the oppressed, do we exist if we scream outside the global market consciousness? No, we don't. We don't exist. And that's why we had to write the poetry of resistance with capital R. We are busy processing the post-colonial traumas while confronting the new colonial atrocities. We are busy schooling neoliberalism for free about the possibility of a black, plain, largely Muslim grassroots revolution with capital R. For they have told us that the market is the history, it is the future, and it is the dream. That history reached its end. No more revolutions for the people, no more historical turns, all seats are taken, all rooms are full, and we are not invited to history. That we are mere geography, population charted on the WFP list of starvation, on the American list of terrorism, on the UN list of corruption, and on Emmanuel Macron's list of high birth rates in Africa. We don't exist, and that's why we are busy constructing a new consciousness, where poetry is possible. You think we are dreamers. Yes, we are. But we dream with our blood, eyes, legs, and kidneys. We are entitled to dream because we pay all the taxes. We are entitled to our capital R's, resistance and revolution. Thank you for listening.